Varmt välkomna till säsongens 12:e program av Studio Oddset Fotboll. Idag så ska vi ta ett grepp runt den sydkoreanska ligan K-League One med hjälp av Filip Hellqvist på länk från Sydkorea. Men innan dess så hälsar vi Nisse Johansson. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Och idag så har vi din gamla lagkamrat här i Daniel Örelund. Saknar du Nisse som lagkamrat? Ja, verkligen. Varför det går inte en dag utan att jag tänker på Nisse. Hur är läget idag? Det är bra, tack. Vad gör du då? Jobbar. Med? Inom profilbranschen. Driver ett profilföretag. Hur är relationen till fotboll idag? Jo, men det finns ju kvar. Mycket. Jag har två barn som spelar. Jag är själv lite tränare till en av dem. Och har varit till den andra många år. Så fotbollen lever i alla fall på ungdomssidan just nu. Så det är kul att man får lite puls. Ja. Hur var det att ha Daniel bakom sig? Det var ju fantastiskt. Var det. Han har stått bakom mig många gånger. Vi spelade ju när vi var unga också. Det är lite så hopplockgäng i Stockholm. Ja, samma årskull. Mm. Jajamän. Och sen hamnade vi tillsammans i AIK. Genom att gå lite olika vägar. Men vann ett SM-guld tillsammans såklart. Det är väl det som sticker ut. Om vi vänder på frågorna, hur var det och Nisse framför sig? Ja, men det var nära att få spela med Nisse när Nisse kom tillbaka. Han kom in med mycket pondus och lärde oss mycket hur viktigt försvarsspelet är. Så det var kul att få spela med honom på ett seriöst sätt. Sen inte bara SM-guld i Sverige utan även norsk mästare och cupguld i Finland. Ja. Det kan inte vara så många som har guld i tre nordiska länder. Hur var Norge-tiden? Norge-tiden var fantastisk. Det var en riktigt bra session i mitt fotbollsliv. Och då gamla förbundskaptenen Erik Hamrén som tränare. Ja. Hur var det? Det var bra. Hamrén var en fantastiskt duktig klubblagstränare som jag fick äran att ha där. Tyvärr var det inte så länge. Han fick ett annat uppdrag nästan direkt. Så det var kort men bra. Kort men bra. Och sen så var han förbundskapten. Och vi har ju pratat om din inringning, men nu konstaterade vi att det är samma samling som även Daniel blir inringd i. Eller hur? Visst var det så? Ja, det var väl två för en, tror jag. Två också? Ja, precis. Men det blev en A-landskamp. Ja. Rätt bra gubbar framför. Eller känner du att skulle du haft fler? Nej, det vet jag inte. Alltså, jag var sjukt glad att få en. Alltså, det är inte många som har. Det är en svår position att slå sig in på. Det byts inte så mycket och man kan inte få prova någon annan position heller, för där var man rätt usel. 2009 såklart, det är ju ofrånkomligt att inte prata om. Vad var det som gjorde att ni fick ihop det så pass bra som 2008 hade inte varit så bra för AIK, men 2009, då blir det SM-guld och cupguld. Varför funkar det? Jag tycker mycket av sakerna var på plats året innan. Sen tror jag vi förstärkte lite. Joss kom in kanske som en till stabil back, och då var ju nästan backlinjen klar ganska tidigt. Jag tror att det var där vi egentligen utgår från. Vi hade ganska stabil back. Vi hade ganska häftigt framåt med Motumba och Bojan och Dule och sen argentinarna som kom in. Men jag tror i grunden var det ganska hårt jobb. Backlinjen och Ivan Obolo och längst fram som startade. Och vi höll väl en 16-17 nollor det året var det, va? Så det är väl någonstans där ändå grunden var. När man ska vinna mästerskap så gäller det att ha ett försvar och en målvakt som gör det lite extra. Dina styrkor som målvakt, som du skulle beskriva dig själv? Jag var väl rätt lugn. Svårt att hetsa upp med, tycker jag. Och tror eller tycker jag hade rätt starkt psyke. Sen så var det viktigt att lära känna dem man spelar med. Och tyckte jag styrde och ställde rätt bra. Jag var ganska högt i tak i den backlinjen. Det är ju känslan. Det skälldes rätt här i vilt. Innan så hade vi pratat om en väldigt fin bild ni målade upp, att efter matchen på Gamla Ullevi så gick ni två och satte er för er själva och tog en bild efter SM-guldet. Det stämmer. Ja, jag tror jag fick påminna Daniel om det. Det är mycket som hände den dagen. Men i Ullevi där så har de delat i ett ledaromklädningsrum och ett spelaromklädningsrum och sen en gång emellan duschar och sånt där. Och det blir väldigt hetsat och vi var liksom bland de äldre i laget, så det blir mycket stress och liksom mycket lättnad också. Det är mycket glädje, absolut. Men och liksom, till slut så jag kommer ihåg att vi gick dit. Där stod det några dricka, om man säger så. Då.
Tog dit, hade bucklan där, så vi satt, tog några bilder och bara, jag tror inte vi satt där 4-5 minuter och bara underres lite, ja, gömde oss i ett hörn och sen bara in igen och köra på. Festa med Pavio och Joss och killarna som fortfarande hade pulsen uppe. Fint minne att ha med sig, det är sånt man kommer ihåg. Ja, verkligen, jag kommer inte ihåg det. Nisse kommer ihåg det i alla fall. Ja, men när han säger det så det stämmer. Det var så mycket som hade byggts upp runt omkring också. Sen när det väl var över så var det mer... Annars ja, men det var lite så här, någonting föll från ens bröst. Vi lyckades. Det låter som en kväll att minnas. Vad är er relation till den sydkoreanska fotbollen? Tät. Dagligen så tittar jag vad som händer i Sydkorea. Nej, inte mycket förutom att nu vet jag att de är igång. Mm. Och det är väldigt kul. Man känner att nu börjar trappa igång, inte bara i Sydkorea. Vi har pratat om vitryska ligan som är inne i 10, något sånt där runda. Så det börjar hända saker nu. Och då klart man tittar lite extra. Se ljuset i tunneln. Verkligen. Hoppas vi att Filip Hellqvist kanske kan hjälpa både mig och herrarna i studion att få lite tätare information om just K-League One som vi ska prata om nu. Då ska vi ha med oss Filip Hellqvist på länk ifrån Seongnam. Så heter staden, va, Filip? Ja, Seongnam heter området där jag bor i och Chunnan i staden där jag bor i. Seongnam. Hur är läget med dig? Jo, det är bra, tack. Härligt. Och efter både Djurgården och förra året i BP i Sverige så hamnade du i just Sydkorea. Hur gick det till? Jag kollade av marknaden lite och sen så fick jag höra om det här intresset från den här klubben som hade sett mig i BP och var imponerad av att jag hade gjort 11 mål på 19 matcher som offensiv mittfältare. Och då tyckte jag att det var ett bra erbjudande och då valde jag att komma hit. Hur är nivån där om man jämför med Sverige, Sydkoreas fotboll kontra svenska fotbollen? Alltså jag är positivt överraskad till den sydkoreanska fotbollen. Jag har alltid trott att asiatisk fotboll inte är så fysisk, att det är lite lägre tempo. Däremot när jag kom hit så... Koreansk fotboll det är högt tempo och passningsorienterad fotboll. Mycket passningsskickliga fotbollsspelare, så ganska kul fotboll att titta på. Hur är livet i övrigt i Sydkorea? Trivs du? Ja, jag trivs jättebra. God mat här i Sydkorea. Alla är väldigt... med hela kulturen är att man är väldigt respektfull till varandra. Och jag trivs jättebra. Alla i laget har behandlat mig jättebra. Och så där, så. Nej, jag trivs. Och vi börjar med den första matchen. Jeonbuk mot Suwon Blue Wings. Där Jeonbuk kliver in i den här säsongen som regerande mästare. Och Suwon Blue Wings, de ordnade upp en rätt knackig start förra året genom att komma åtta och sen aldrig vara nära att åka ur. Ja, Jeonbuk är ju det laget som är väldigt ekonomiskt starka, som har pengarna att värva in riktigt stora spelare. Och de har också landslagsspelare, sydkoreanska landslagsspelare, så de blir nog att räkna med, tror jag, för i alla fall i toppen av ligan i år. Så att de lär inleda säsongen med en säker hemmavinst också, eller? Ja, jag tror det. Om jag inte minns helt fel så tror jag också att Suwon Blue Wings är nykomlingar. Det är lite svårt att veta hur de står sig, men jag skulle absolut tippa på att Jeonbuk tar en säker hemmaseger. Och det kanske är samma då i nästa, där Ulsan Hyundai möter Sangju Sangmo Phoenix, där Ulsan Hyundai hade allt i egna händer inför sista omgången i slutspelet förra året. De behövde en poäng men lyckades förlora hemma med 4-1 och tappade med det ligaguldet. Men det är väl, om jag själv skulle säga ett lag från Sydkorea, då skulle jag säga Ulsan Hyundai. Och det kanske säger att det är en stor klubb det också. Ja, det är en stor klubb här i Sydkorea och de kommer nog också vara uppe i toppen i år igen. Och sen så är de säkert väldigt revanschugna i och med att de förlorade guldet i sista matchen. Jag skulle nog tippa på att Ulsan också kommer vara uppe i toppen i årets liga. Och sen går vi vidare då till Incheon United mot Daegu. Där
Det är ett Inshaw som precis klarade sig kvar förra året och ett Daugau som kom fyra, men de har gått lite halvknackigt här under försäsongen, har jag kunnat läsa mig till. Men Inshaw mötte du? Ja, Inshaw har jag mött i träningsmatch och då tyckte jag att mitt lag var bättre i den matchen. Sen så vet jag inte heller hur det har gått för Daegu. Där är ju den delen av Sydkorea där det var som mest coronavirus. Där de isolerade staten och sådär. Så jag vet inte hur deras försäsong har påverkats av det. Men Incheon tycker jag var sådär. Daegu vet jag inte så mycket om. Så svår match att säga något om. Om vi går vidare, då har vi Gwangju, nykomlingarna som överlägset vann K-League 2 förra året mot Seongnam. Och där mötte du Seongnam, eller hur? Ja, jag har mött båda två och jag var ganska imponerad av båda lagen. Båda lagen spelar väldigt passningsorienterad fotboll. Däremot så har Gwangju väldigt speciell spelstil. Deras tränare är väldigt inspirerad av Pep Guardiola. Och man vet aldrig hur uppställningen ser ut. Då Gwangju är jag väldigt imponerad av. Och jag tror att de kan bli lite av ett utropstecken i årets K-League. Spännande. Det är ju också ett lag som uppenbarligen har vana att vinna från förra året. Och det kanske de kan ta med sig in då i årets säsong. Nästa har vi Pohang Steelers mot Busan I-Park. Där Pohang kom femma förra året och Busan kvalade sig upp och därmed också är nykomlingar. Allmänt då, mellan K-League 1 och K-League 2, upplever du att det är en tydlig skillnad? Du har ju ändå spelat både i Allsvenskan och Superettan i Sverige och där kan man väl säga att det är en tydlig skillnad. Kan du se samma skillnad eller är det svårt att bedöma i träningsmatcher? Jo, men jag tycker ändå att det är en skillnad. Det är fler antalet riktigt bra spelare i för ett första liganlag. Det skiljer nog en liten del, tror jag. Framförallt tror jag att det kanske skiljer från botten av andra ligan till toppen av första ligan. Och sen så kanske botten av första ligan och toppen av andra. Där skiljer det sig inte mycket. Sista då har vi Gangwon FC mot FC Seoul. Där FC Seoul, måste man kanske säga, var en besvikelse förra året. De här två lagen då, hur ser du på dem? FC Seoul har jag mött i träningsmatch. Och det ska ju vara en anrik klubb här i Sydkorea. Hade det lite tufft förra året. Men jag tyckte att det var ett väldigt bra lag. Och har ganska bra utländska spelare långt också. Så jag tror att de kommer absolut vara på den övre halvan av tabellen. Däremot så kan jag inte uttala mig om Gangwon, för jag vet inte hur bra de är. Men om jag skulle gå på något så skulle jag gå på kryss 2 på Seoul. Mm. Stort tack Filip Hellqvist för att du ville vara med. Ja, tack. Och kör hårt den här säsongen. Ja, tack så mycket. Och vi ska nu få ta del av vad kanske framförallt Daniel Örlund tänker om Allsvenskan och Superettan när det nu kommer igång. Innan vi tittar på oddsen för Allsvenskan och Superettan så måste vi haka på här efter guldåret i AIK kanske framförallt. Visst, det blev Norge och sådär, men hur nära var det? Kanske inte Sydkorea, men att du hamnade någon annanstans? Kanske inte direkt efter SM-guldet. Det var inte så nära. Jag hade bestämt mig ganska tidigt att skriva på där. Men det kom en del ganska roliga erbjudanden under vägen. Men ja, det var en del saker som talade emot. Så aldrig riktigt nära? Nej, det var det väl nog inte. Om vi tar upp allsvenska oddsen och så ska Daniel få titta på dem. Jag och Nisse har ju stått här som sagt ett par gånger. Är det något som du känner på uppstuds här att det där tycker jag är fel? Nej, men... Nej, men det stämmer väl lite. Om man tittar de fyra översta där så var väl de som dominerade mest förra året. Sen så kan det väl vara lite kul om man är regerande mästare och inte har lägst odds. Det är lite märkligt, men aspekter kommer in. Den serie som du också har vunnit, va? Superettan. Mm. Där en tydlig favorit i Halmstad som man måste ändå säga gjorde
Det var ju ett misslyckande, fiasko kanske är hårt, men ett misslyckande förra året, mm, att man inte studsade upp. Vad ska de vara favoriter? Ja, men det tycker jag. Det är ett anrikt lag och det visar väl också att det är inte bara studsa upp. Det är en bra liga, våran superettan. Det ska vi inte sticka under stolen med. Absolut, det är ett lag jag själv skulle vilja ha uppe i Allsvenskan. Jag tycker det är fin stad, fin arena. Rätt bra publik där också. Så jag skulle sätta mina slantar på Halmstad, både med hjärtat och hjärnan. Mm, det har väl vi konstaterat förut, att favoriter ska de vara. Ja, och sen alltså allt det där, glömma bort allt det här med Alnvik, så har de faktiskt en fantastiskt fin uppbyggd trupp med gammalt och ungt och Andreas Johansson som styr där bak och liksom ett fantastiskt ganska tre anfallare som är ganska vassa med Boman, Krasp och islänningen, va. Mm. Så det är ett lag som om de gör det rätt och får ha lite tur med skador och avstängningar så ska de ju vara där uppe. Det ska de vara. När du spelade, Daniel, var det någon tydlig förebild du hade som målvakt? Alltså inte när jag väl spelade på riktigt, om man säger så. Alltså när jag var yngre så... Ja, men jag hade väl lite svårt att tycka att någon annan målvakt var bra utan mig själv. Nej, det var kanske lite. Men Schmeichel var... Lite idol när man tittade lite på tips extra när man var yngre. Ja, men jag tyckte om hans galenskap. Alltså han tog plats och vågade skälla ut sina spelare. Sen gjorde han mycket bra också. Vi ska se om de här två erfarna herrarna har några bra speltips att bjuda på. För det ska vi gå vidare till nu. Efter förra veckans succétips från både mig men kanske framförallt Nisse Johansson som dunkar in nästan en femoddsare i vitryska ligan, så hoppas vi att vi ska kunna fortsätta leverera och gästerna får ju såklart börja. Men du håller dig i Sverige, Daniel. Ja, det sydkoreanska är lite för långt. Har inte riktigt stenkoll. Nej, men jag skulle vilja slänga in ett slag igen för Kalmar. Jag tycker det är ett rätt spännande odds på topp 5. Mm. Och det är absolut inte någon omöjlighet. Men... Nej, Kalmar till topp 5 för väldigt fina 5-20. Och det är ju som Jonas har konstaterat förut, bakom de här topp 4 så är det lite anyone's game. Det är väldigt öppet. Det är många där som slåss om det. Men ja, man vet aldrig, den här säsongen kan bli hur som helst. Den kan bli hur som helst. Och Nanne har ju faktiskt vunnit det här som guld med Kalmar förut. Så att, spännande. Det var ju faktiskt ett nytt odds här. Det har vi inte haft förut. Mm. Nisse, du går för tredje raka i Vitryssland. Ja, det är inte lika spännande nu. Nu går jag på Bate som är duktig. Jag ligger trea. Just nu möter ett bottengäng. Wigwam. Smolici heter de. Wigwam Smolici. Så de ska absolut vinna det här. Här är ju frågan. Du kan ju välja ren... Borta seger, lite mindre odds. Sen kan vi hålla på och leka med målhandikapp. Mm. Och här kan vi liksom, de vinner ju, har ju vunnit med 2-0 och 3-0. Gör de missa. Så där kan man antingen två mål eller om man vill satsa på lite köra tre. Det Nisse har landat i alla fall. Bate till minus 1,5 till 1,86. Vilket känns som en rätt bra bankränta i alla fall. Det är lite lägre än vad jag brukar köra på Norge, men det får bli det. Jag tar rygg på Filip Hellqvist och landar i Sydkorea i premiäromgången där FC Seoul efter ett misslyckat förra år, tror jag i alla fall, och vad jag kunde läsa mig till. Och jag blev inte mindre sugen efter att Filip höll med mig. Kommer få ett bättre år och de börjar borta mot Gangwon där jag tror att FC Seoul startar den här säsongen bra till fina 2,31. Får vi se om vi kan summera bara vinst nästa vecka igen då. Det hoppas vi såklart. Självklart. Ska vi börja runda av, men vi ska titta på lite bilder från Daniel Örlunds karriär. Och den har ju du varit med under ett par år, Nisse. Och du får väl börja där. Och vilken är din roligaste historia med Daniel som du kan stå framför en kamera och berätta om i alla fall? Men vi har varit med mycket. Vi har ju även liksom växt upp tillsammans, så det finns ju även... stora Tyresö-kuppen minnen när vi var liksom 16-17 år när vi spelade tillsammans. Här är ju en bild, där är väl Partan. Ser det ut så? Är det Partan och Pontus Svarn nu där, vet du? Är det? Och du är med, jag verkar inte ha med den. Det luktar januari till mig. Du var på Ibiza, tror jag. Ja. Det här, jag var 11 år i Allsvenskan, jag var inte med på en annan januari-turné. Men du var fel, men jag är inte bitter. Fel fokus. Eller du var i fel kategori jag spelade. Ja. Alltså vare sig lovande eller i rätt talangfull. Nej, exakt. Jag var inte talangfull. Eller, ja.
Nej, men det här ser ju... Det blir alltså ingen historia alls av den jag frågade här nu? Jag vet inte vad jag ska säga. Vi har ju liksom hållit ihop, skulle jag säga. Så vi har ju oftast bra historier mot andra. vi skrattar åt våra medspelare som väljer att komma sent till träningen för att de har gått vilse dit. Och sånt där. Det är väl lite mer sådana historier. Så. Vi två har ju skött oss. Vi var A-barn. Verkligen. Det var därför vi fick spela, som Thomas sa. Vi kom hit till träningen. För vinner man SM-guld också. Men det blev ett par januari-turnéer för dig. Ja, ett par delat på två. En januari-turné. Det är bara den här januari-turnén. Ja, men det var den bästa januari-turnén, sa de. Men det var Oman och Jordanien? Nej, Syrien faktiskt. Så många rätt nu. Charmigt. De andra åtta målvakterna tackar nej. Ja, exakt. Har du lyst att åka till Syrien? Det var bara jag som fick visum. Hur är januari-turnén? Känner man att det är A-landslag? Eller är det liksom någon variant av det? Svårt att säga, men alltså, min januari-turné, det var ju Hamrens första samling, så han ville ju sätta standard direkt. Så jag tyckte det var en cool upplevelse, absolut. Och det var bra träningar. Sen är det lite, du är ju kanske inte riktigt, alltså, som man är själv är van, att man ska inte vara i matchform den 20 januari. Nej. Utan ju äldre man vart så förstod man att det är bättre att vara i form i mars. Stort tack för att du kom hit, Daniel Lahlund. Jätteroligt att ha dig här. Ytterligare en lagkamrat till listan. Jajamän. Det finns några kvar att bjuda in. Jag var ju tag i Stockholmsfotbollen, så alla som kommer hit har man troligtvis spelat mot eller med i alla fall. Kanske blir en rolig historia om någon av dem. Jajamän. Vi får se var vi hamnar nästa vecka och var utvecklingen i samhället tar vägen. Det återstår att se, men vi som gjort Studio Oddset den här veckan säger tack och hej. We'll be right back.